Ja, men då så. God eftermiddag piloter. Vädret har lugnat ner sig även om rester av väderfronten fortfarande känns av över Dubai. Vi har utnyttjat de senaste dagarna med att befästa vår kontroll över ön Abu Musa, det vill säga den här ön omringat i grönt och med de fina pilarna som visar vilka håll som Abu Musa kollar efter hot ifrån. Vi har bara kunnat använda det som fanns förlastat på fartygen, det vill säga eldrörsluftvärn och kustrobotbatteri. Egyptierna prioriterade lite konstigt på den punkten, men vi får hoppas på att det räcker. Springfield och Colt kommer Freeman, där. Ja, nej, okej. Okay. Vad tänkte du säga? Ja, den har varit pausad ett tag. Ja. Springfield och Colt kommer vara baserade på själva ön för att försvara den från fientliga anfall. Under tidigare uppdrag så skadades de iranska ubåtarna som var i hamn på så vis att de inte kan dyka, men själva båtarna är fortfarande intakta. Då dessa båtar är av västtyskt ursprung är det just nu sovjetiska experter ombord för att studera teknologin som är av stort värde för dem. Vår signalspaning visar ökad aktivitet vid iranska flygfält och vi misstänker att de förbereder ett anfall mot ubåtarna. Springfield och Colt har som order att patrullera över Abu Musa och nedkämpa fientliga flygföretag. Vi tror att de kommer att avdela två grupper med 4 flygplan vardera till uppdraget. Räkna inte med att luftvärnet är kapabelt att göra jobbet åt er. Av mer vikt är att shahen av Dubai har kommit i onåd med de iranska myndigheterna eftersom han har ansett utnämningen av honom som guvernör vara en förolämpning. Han hade väntat sig ett självstyre under Irans kontroll, något som shahen av Iran, som han givetvis ser som en jämlike, har vägrat. Han har blivit evakuerad av styrkor lojala mot honom och de måste evakueras från Dubai. Och med det menar vi givetvis bara evakuera honom. Fotfolket kan offras. Detta kan enbart göras med helikopter. Om hans markstyrkor försöker flyga på öppen mark kommer de inte överleva länge. Enfield 2 kommer starta från vägbas Sharia med helikoptrar. Det första uppdraget för dem är att hitta Shahens konvoj och sedan skydda den så gott vi kan genom att agera närskydd. När shahen har nått en bra plats, som vi inte vet om just nu vilken det är, ska en av helikoptrarna landa och evakuera honom till antingen Abu Musa eller vägbas Sharia för vidare transport till allierad kontroll. Enfield 1 kommer att understödja operationen genom att anfalla fientliga mål i luften eller på marken. Vi vet att flera fientliga attackhelikoptrar av typ AH-1 Cobra just nu spanar efter shahens konvoj och dessa har högsta prioritet att nedkämpas. I övrigt kommer vägspärrar och bepansrade fordon att överlåtas åt Enfield 1 att nedkämpa under det att Enfield 2 fokuserar på infanteri och lätt bepansrade mål. Under tiden kommer vårt kustrobotbatteri att öppna eld mot iranska fartyg i Dubais hamn för att försöka avleda dess uppmärksamhet. Detta kommer också öppna vägen för Springfield och Colt när de nedkämpat iraniernas försök att förstöra ubåtarna. Det vill säga att Springfield och Colt kommer kunna verka över Dubai när de har avvärjt det iranska anfallet mot ön. Och då får de ladda fritt med de vapen de anses behövs för det ändamålet. Vi vet att shahen befinner sig någonstans i det här området. Och det är området vid golfbanan nedanför, eller söder, ja det borde vara söderut om Dubais internationella flygplats. Frågor? K3 radio check. Loud and clear.
yes, jag är på väg igen. Det blev lite snurr här borta. Eller får vi se vem som överlever först? Shield 2-3 passerar kör. Det regnar tydligen i öppnen då. I alla fall är det bara att för dig att slå på vindrutetorkarna. Jag har inte gått kurs i vindrutetorkare UH1. Du har dem i takpanelen mellan dig och andrepiloten. Så... Det är bara att slå på vice. Den västra sidan av flygplatsen är lite mer clear från vi har inte sett någonting där. Nej, precis den sidan som är mot hamnen. Ja, precis. Shooter kvitterar, har startat min rutetorkare. Jag ser
position där framme, ja. Motorvägen vid slutet av flygplatsen, det är okej att passera, eller? Sköta om den motorvägen som går mellan flygplatsen och hamnen. Svar ja, jag flyger fri över den just nu, så det är lite sent att fråga. Ja, men följ den vägen till konvojen. Det är helt fritt för dig där. Kvitteras, jag går mot konvojen. Är det du nere, va? Jag är inte nere, det blåser som fan så det är svårt att landa. För oss som har typ sådär en timmes flygtid bakom oss eller... Samtliga helikoptrar ur en flott höver. Jäklar, det där kallar jag eld. Stöd.
ska försöka gå in och distrahera fienden. Fan, han måste ju ha sett det där. Om ni håller vänster så är ni fria. Yes, det är min tolkning också. Laddning i en helikopter får man väl ändå säga.